Special luggage. He's very special. Yeah. Just for special people. He's a little special. How to zoom in your face? What do you do? What do you want? Ja, det är bara att svänga på den. Ja, så då är den på banden. Nu kanske jag inte ser den igen. Kanske gitarren är borta. Men det vet man aldrig. Det där var jobbigt. Nu har jag av med tryck på bröstet. Den kanske kommer till Kazakstan. Känns som att han ska äggpannan på bröstet. Ja, lämna iväg gitarren sådär. Du glömmer det när du sätter på flyg och ska flyga istället. Det är ungefär som att man har gett bort 40 000. Ja. Kan man köpa en bil för? Kan man om man vill. Vad är det här? Ska vi öppna måsarna här igen? Boarding pass. Bye bye så länge. How are you doing, Mike? Fine. Right. Yeah. Where are you? Somewhere in Finland. I think. Yeah. What are you doing here? Play tonight. Say hello to the camera. Hello, camera. Andy. Yo. Better take her home on a fight someday. Better take her home someday. I'm gonna take.